Hoho. Memes är inte dreams mer. Nu blev memes reality. Memes blev reality. Oh my god. Holy shit. Yes, alltså framtiden är klar. Nu vet du 6 år, jag vet vad jag ska göra. Holy fuck. Nice. Vadå 6 år? Nej, det är 5 år. 5 år. 5 år. 5,5 är det där planerade. Är det så? Ja. Åh, hell. Noel, kan du shadowplaya det här? Det är bara fixa lägenhet dit. Oh my god, nästa stressmoment. Men alltså det här är jävligt skönt. Nice. Det kan vara att de måste skicka ut nu alla samtidigt, men ditt kommer var säkert senare på listan än min. Nej, det här, jag har aldrig stämt mig så. Men just när du sa att det brukar komma en tid före. Yep. Så, sen fan kom det. Alltså nej, det var för bra för att vara sant. Ja, Det är rigged. det är fucking rigged. Oh my god, varför säger de att det är